Då rullar startbilen. Det är klart för startlopp. 3 V65-ans första avdelning. Struken är nummer 3. Hästarna är på väg mot startplatsen. Ett lopp som går över distansen 1640 meter. De 11 ekipagen bakom bilen svingar nu med 100 meter kvar till start. Startbilen den släpper iväg fältet snabb från början. 5 Vikens Hot Chili. Där bakom 6 Jane's Heart, 8 Bix Dignity. Där som fjärde 2 Strong Alice. Galopp för 4 Alexander Safir, 5 Vikens Hot Chili. Där bakom 6 Jane's Heart. Invändigt. Diskvalificerad nummer 4 Alexander Safir, Carl-Johan Jeppsson. Ur den första svängen, 5 Vikens Hot Chili för 6 Jane's Heart. 500 meter, där har vi travat på. En 12. Där som första i andra spår, 8 Bix Dignity. Tredje inner, 2 Strong Alice. Vi har 7 Cheese Philly som två i andra spår. Tredje ytter, 10 Hamras Napoleon. Invändigt som 4, 9 Bred to Dead East. Med i dennes rygg, 1 Marcus Palema. Tittar vi en bit ner i fältet så hittar vi 10 Hamras Napoleon som 4 i andra spår. Avslutar det gör 11 Merinda Krax, 12 Ängla Sjöns Ängla. 700 meter till mål, 5 Vikens Hot Chili har 6 Jane's Heart nu på utsidan. Kilometern på 1.15,5. Där bakom har vi 2 Strong Alice, 8 Bix Dignity. In i slutsvängen, 5 Vikens Hot Chili. Har 6 Jane's Heart på utsidan där bakom, 2 Strong Alice, 8 Bix Dignity upp som femte, 10 Hamras Napoleon. Ledande 5 Vikens Hot Chili, han är hårt uppvaktad av utvändige 6 Jane's Heart. Lucka har det blivit till 8 Bix Dignity. Prova den bit i spåren, det gör nu 10 Hamras Napoleon grepp här vid upploppets början för 6 Jane's Heart. 6 Jane's Heart har lämnat 5 Vikens Hot Chili en bra bit bakom. Goop inleder V65-spelet, 6 Jane's Heart.